Vi vet vad Snövit gömmer sig. Vi följde efter Snövit och han sänk ner i underjordiska gungorna. Vi vet exakt var de är. Nå, mina kära. Hur ska vi döda Snövit? Vi har en plan. Vi klarar ut det till en gammal handelskvinna. En sån som säljer saker. En förgiftad kam. Sänd den till Snövit. Och då hon kammar sig. Fastnar kammen i lockarna. Och det är sista gången hon kammar sitt långa hår. En kam. Så banal. Ett snörliv. Dra åt så hårt att hon tappar andan och kvävs. Så urmodigt. Ingen använder väl snörliv? Tänk! Använd dina häxkonster. Du säljer äpplen. Men ett av äpplen är förgiftat. Och då Snövit tar en tugga faller hon död ner. Och endast kärlekens första kyss kan bryta förtrollning. Och det är ju omöjligt.